Jag vill gå till den här bollen nu.
Lidé! Kom in i banan. Ner och fall ner. Vänta! Var är det? Kan du få mig att vänta? Här kan vi Där. Kom igen. Han är fel där. Nej. Bra, Kevin, säker för oss. Bästa! Bra, Dorian. Bra. Ja, sorry. Så, vi är där. Andra. Bra. Det är riktigt. Bra. Det är våran. Kolla nästa gång grabbar Filip fötter. Han hade en mot den här ute. Han får smör. Jobba Elliot! Tryck nu. Situationen Filip. Kom in. Vänta. Nej, nu kommer det upp. Filip, kom. Ja. Bravo, Joje. Jobba. Bra, Joje. Killa. Har du tålamod i spelet? Fabbe. Vad talar du mot? Rulla bara. Vad talar du mot i spelet? Där är vi etta. Där jobbar vi. Kommer du? Bravo killar! Fabbe! Snacka med honom. Vad talar du mot i spelet? Rulla! Ta det lugnt, Kalle! Ta det lugnt! Ta det lugnt!
hela vägen. Vänd den, vänd den. Den är vår, den är vår! Vad ska jag göra med bollen? Stämmer! Bra, Toffe! Bra, Kevin! Bra, Kevin! Bra, Hartley! Lugn och ro, killar! Kommer, kommer, kommer! Bra, bra, bra! Kör, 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 kör! Kan ni in också? Ja, det är bra. Oliver! Ni grabbar, när de vinner boll, alltså, vi måste ha en som droppar direkt. Du får inte chansa, Miljan. Du måste tala med det så. Jo men så, när de vinner bollen. Miljan. Vad kan man göra? De jobbar nära varandra hela tiden. Vi tar bort bollen! Isak. Jag kommer inte ut. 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 Jag kommer inte ut.
Elliot, kom lite närmare. Vi stänger här. Vi kommer här. Där är bra. Henning, kom in. Det är fint. Kolla Jonas. Vi vetar på den här grabbar. Ställer vi oss här. Bra kör, Kalle, gå. Gå Emilia. Vänta, en gång till. Skicka tillbaka. Ja, det är Elliot. Tack. Kom då Stoffer, kom och erbjud. Rulla den. Oskar vill ha den. Vänster. Där vet han. Bra. Nästa boll Oskar. Ja. Bra grabbar. Gå. Vad kallar? Ta in den lite. Jobba Filip. Där är vi. Stå. Rätt sida grabbar. Nej, den där kan vara fel. Jonas, vänta. Ja, tålamod boys. Oskar, kom in. Erik. Bra försök. Kom igen. Lyft det. Centrera vi Filip. Kom ner och centrera. Så vi inte kommer för högt. Oskar. Kom forward. Kom in, hjälp till och vin. Gå Henning. Kom ner, backa. Isak, hela vägen. Kom igen, hon är det. Fabian, inte upp. Ville ta fler touch. Kommer du från offside? Kom igen, killar. Fall ner, Isak. Kom ner ett steg, Oskar. Kom tillbaka. Bort!
Nu frågar vi killar, och stå för, kom, vi kommer upp med laget. Där är vi etta, där är vi etta. Gå Erik, andra bollen, Oskar. Aldrig Jonathan, aldrig! Ja! Fall ner Filip. Boys! Ja! Jonathan! Jonathan! Jonathan!
fortsätt, fortsätt. Kom! Det är bra, Flytta ner lite, Oskar. Snett nedanför. Där, jag flyttar över killar. Kom över mittfältet. Filip, centrera lite. Kom in. Kom en längre, boys. Där är Veta. Stoffe. Jobba, Filip. Fortsätt. Ja, nu går det. Släpp upp!
kommer upp lite. Ja, ja, ja. Bra! Ja! Kör Stoffe, kör, kör, kör! Jaga bort! Kommer upp! Det syns Stoffe. Släpp det bara. Tackar att de kan vinna mig! Det tänkte jag säkert lika bra. Ja. Det var kylat så. Robby! Kör, kör, kör! Eller, kom! Ja, håller den bort. Jag tar ner på den. Kom om! Från Arn, Isak! Bra, Isak! Bra, Raja! Kör vi, Raja! Gör någon vant att det är till. Kör! Bra, Raja! Kom, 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 kom! Ja, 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 ja! Pressa upp, ja! Bara. Bra! Bra, Raja! Bra, Axel! Backa några steg. Där. Filip! Där har vi den. Straffa om direkt. Nej, jobb! Jobb! Höger kanten! Kom igen! Gå! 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 Hjälp han, Emilian! Kom och hjälp honom! Det går, det går, det går! Det går! Bra, Jojje! Släpp den, Jojje! Släpp den! Släpp! Släpp! 14 då, Filip! Var med! Nu tappar vi markeringar här! Det gör det, det räcker där! Ja, kommer vi! Kristoffer slår och håller ingen arm. Ja.
Du hade hunnit den alltså. Här Pontus! Hjälp han, hjälp han! Ryggen! Bra boys! Det gör inget. Jobba Jonathan, vi jobbar in. Gör det hela tiden, enkelt. Bravo killar! Bravo! Gör det bara enkelt boys! Filip, kom då! Kom då, du har ju Stoffer. Stoffer, var med och kom! Så! Först! Stick som en stick! Bra, handla bollen! Tack! Bra! Vi får han! Ja! Fint!
Här. Filip, jag är kärlek. Kristoffer. Ja. Ha tålamod. Ha det lugnt. Erik är med dig. Kom ner och visa igen, Oskar. Isak, stopp! Vänd upp, Isak! Isak! Mitten! Ja, Filip! Kom dit den inne! Ludde! Nu blir du mellig! Devin, upp! Filip! Här! Avvakta inte! Följ med bara! Följ med hela tiden! Kolla på backen! Ettå! Lyft laget!